Hej, det här är ett samtal tillsammans med vår finlandsminister Thomas Blomqvist och minister i jämställdhet och nordiskt samarbete. Idag har vi som tema ledarskap, jämställdhet och idrott. Välkommen Thomas med oss idag och härligt att ha med dig. Tack, fint att få vara med. Kul att höra. Det där, vill du börja med att berätta om dig själv och din bakgrund? No, när vi nu pratar idrottsrelaterade ämnen så kanske jag kan lite berätta min bakgrund i idrott. Och det där. Jag har alltid varit jätteintresserad av idrott. Det är liksom svårt att jag funderar inför den här pratstunden också att när månne det börjar. Men det där mitt första så här starka minne från idrott så var faktiskt att jag såg på OS i München 1972. Just det är Lasse Wirén och Pekka Vasala framförallt då. Och det gav den där inspirationsgnistan. Jo, men det var liksom säkert hemifrån också att man såg på idrott. Och det där, och sen började jag på idrottsplan i Tenala följande år, tror jag 73. Då var jag väl 8 år gammal. Okay. Och började med friidrott och märkte att jag tyckte om det och var väl hyfsat bra åtminstone på lite längre distanser och så här. Och sen har jag nog fortsatt att tävlingsidrotta då en tid och fram till faktiskt nog ganska länge, tror jag var 2020 eller något sånt när jag slutade. Precis. Men då var det skidning sen som längdskidåkning som gällde. Och efter det så har jag ju inte tävlat, men att jag motionerar och tycker fortfarande att det jätteroligt att utöva motionsidrott och följa med idrottalletare mer eller mindre på tv och så här. Hemma från Nyland och det där. Har suttit i riksdagen ganska länge och det där. Så har familj där barnen börjar vara vuxna nu. 2 av 3 kan man säga att det är vuxna och det där. Den tredje går i gymnasiet så också två, eller egentligen alla barn har nu sysslat lite med idrott och det tycker jag är trevligt. Precis. Jag tror att de kommer att ta nytta av det på olika sätt. Ja, precis. Vad kul. Ja, jag har förstått att du är en väldigt idrottsentusiast och jag har lyssnat också på ditt det här sommarpratet, vad det berättas av dig att just att din fru till och med kommenterat det här med att det har till och med varit att du har velat tävla med barnen. Ja, det har... Jag är sån. Det är nu en sak som man nu måste försöka lära sig hantera. Men jag tävlar det mesta. Och jag försöker nu dölja det lite för omgivningen ibland. Men jag tycker ju förstås om att vinna. Precis. Och mindre bra om att förlora. Ja, det är ganska vanligt här inom idrott. Precis. Hej, men till nästa ska vi tala lite om jämställdhet inom idrotten. Och ganska nyligen så publicerade undervisnings- och kulturministeriet sån här utredning som tar fram det här med jämställdhet inom idrotten. Och den här visar, när vi tänker på den binära könsfördelningen, att år 2021 så 16% av styrelseordföranden och 26% av styrelsemedlemmarna var kvinnor. I den nationella grenförbunden var 33% av tränarna kvinnor. Också att kvinnorna innehar mindre tävlingslicenser när vi tänker på lagsporter. Att då har männen 74%. Men sen när vi tittar på individuella grenar så då är det mer jämn. Att då är det närmare 50-50 vi kommer. Och de här talen så de är ganska dystra på vissa sätt, men i vissa fall har vi också kommit längre. Till exempel att det här med ordförande, så för 10 år sedan var det 11%. Idag har vi som sagt redan 16%. Men att större ändringar har inte skett sedan 2000-talet. Vad vinkar de här siffrorna för tankar hos dig? Vad ska man... Åtminstone den biten att eftersom, utan att jag nu vet exakta siffror, så antar jag att det är ungefär lika många män och kvinnor och lika många flickor och pojkar som utövar idrott. Så visar det ju nog på att det inte riktigt. Det finns vissa problem, strukturella problem också inom idrottsrörelsen. Det är ju för sig bekant från det övriga samhället. Vi vet att vi har i olika bolagsstyrelser en skev könsfördelning och vi ser såna här strukturer överallt i samhället. Och det är nu bara att jobba på för att komma
uppnå ett mera jämställt samhälle också inom idrottsvärlden. Och det är ju, jag tycker faktiskt att det är ett egen värde. Och jag tror att idrottsvärlden också skulle dra nytta av det. Inte bara då kvinnor för att de skulle få komma i ledande positioner eller så, utan faktiskt att det skulle bli en mera inkluderande och bättre anda och man skulle känna sig ännu mer välkommen. Jag tror ju att i många delar fungerar idrottsvärlden bra idag, men nu visar ju det här på att det finns ännu jobb att göra och det är nu sen då förstås svårt att för en utomstående att ge råd, men åtminstone det rådet kan man ge att jag tror att det skulle vara gagna idrottsrörelsen och organisationerna att ta den här frågan på allvar och se att vad kan man göra för att uppnå en mer jämställd fördelning i olika sammanhang. Det skulle gynna idrottsrörelsen och för att idrottsrörelsen vill ju få så många som möjligt med. Absolut. I sin verksamhet och att man ska känna att man kan utvecklas på olika sätt och få ut någonting av att vara med. Och jag tror att jag är helt övertygad om att det blir bättre om man ska ha en mer jämställd fördelning också på sådana här ledande poster och styrelseposter och så. Precis. Det är nog en fråga som jag tror att det där man kan göra ännu bättre än vad man har gjort hittills. Absolut. Och det är ju det som är det roliga att när vi har olika människor på olika poster så får vi också förebilder. Att det där, att flera kan identifiera sig med de här till exempel ledarna när vi ser olika där. Och det kan ge en ung hopp om att hej, jag kan också någon gång bli en ledare eller en tränare på elitnivå. Att precis. Förebilderna har stor roll. Jo, det har det. Och i synnerhet inom idrotten tror jag ju att det är liksom, åtminstone lite när jag prata om min bakgrund här. Ja. Så nu kommer jag ihåg att nu var det ju förebilder. Jag nämnde två som sprang i München och ja. Det där. Men det fanns ju andra också. Och det som ju har varit i de individuella idrotterna som jag har följt. Så har vi ju, kan man ju säga, att skidåkning och friidrott. Så där har det funnits kanske längre tid förebilder också män och absolut. Kvinnor. Att jag kommer ihåg, jag brukar nämna Marietta Kajosma, för hon är kanske inte så känd för minst en yngre människa, men hon var ju en jättebra skidåkare och var en av mina förebilder. Och Rita Salin och Pirjo Häggman och Mona-Lisa Purusia från friidrottssidan igen. Så att det liksom, och det fungerar nog på samma sätt inom ledarskapet. För en ung människa som kommer in i en organisation, att om man ser att människor av samma kön och samma bakgrund har klarat sig och fått inflytande, så sporrar det till att göra bra på idrottssammanhang eller inom organisationen. Precis. Och jag tyckte om när du tidigare också nämnde det här med möjligheter, att känna att man har möjligheter och att man känner att man kan påverka. Så just ofta så vad vi ser i sådana här individuella grenar, att man säger att okej, men vi har ganska 50-50 när det kommer till den binära könsfördelningen av medlemmar, men sen liksom just antal, men sen när vi tänker på den här så kallade kvalitativa jämställdheten, det vill säga upplever man att man har möjlighet att påverka eller inte, så den kanske inte sen förverkligas på samma sätt. Nej, precis. Det finns ju flera aspekter naturligtvis på jämställdhet och jämlikhet. Och det finns den helt kvalitativa som är ganska lätt att mäta och som nog för med sig, är jag övertygad om, att också för med sig sedan också alltså den kvantitativa för med sig sen också kvalitativa fördelar på sikt, att det är ett bra sätt att börja att sätta kvalitativa kvantitativa mål mellan kvalitativa och kvantitativa, alltså antal, att man räknar och ser procentuella andelar så. Precis. Som du börjar med här och sen kommer det här kvalitativa just att man känner att man kan få vara med och det är ju, det handlar ju om liksom ett ännu bredare spektrum än bara prata om män och kvinnor, utan det handlar ju om en mångfald där alla människor med olika bakgrund, olika kön ska känna att man är välkommen och att man kan vara med och påverka och att man är en av gänget. Det är
åtminstone min upplevelse, en av de mest positiva sidorna med idrott är ju just det. Mm. Att om man får den positiva upplevelsen, att man är en av gänget, att man känner en jättestor gemenskap, så det skulle jag ju önska att alla som är med inom idrottsrörelsen skulle få känna, för att det är en av mina mest positiva upplevelser och har faktiskt gett mig vänner och sen för hela livet faktiskt. Så att det den andra familjen. Ja, och det lönar sig nog att faktiskt sätta fokus på den biten, för att alla mår så mycket bättre och idrottsrörelsen växer och går framåt. Precis, att vi ska få de här toppen, så behöver vi bredden också. Absolut. Ja. Men det är det som vi också ganska ofta hör, att det där av föreningar, att det liksom sägs att vi arbetar inte med kärnverksamhet när vi tar upp det här med jämställdhet, likabehandling och respekt inom idrott. Så vi får höra det alltid nu och då, just det här med kärnverksamhet-ordet. Att det där är ju ganska intressant nu, att med tanke på de här sakerna så behöver ju de för att få en framgångsrik idrottsrörelse. Och det är ju en viktig del av det, att man ska känna sig välkommen och en del av gänget. Ja, nu är jag ju inte själv aktiv på det sättet inom idrottsorganisationer. Men jag kan på något sätt nog kanske förstå att man tänker att idrott hemskt mycket handlar just om det här kvantitativa eller mätbara. För att idrott är ju jättetufft. Det är ju resultaten som ska räknas. Men jag är helt övertygad om det som jag sa tidigare. Att för att också nå bra resultat så behöver man satsa på den här gemenskapen, på den här liksom att en människa är ändå en ganska komplicerad helhet. Att för att prestera bra också inom idrotten så behöver man må bra sådär annars. Och det där, så att jag skulle nog säga att jämställdhet och jämlikhetsarbete är nog riktigt i kärnan också inom idrottsrörelsen för att nå framgång. Precis. Och det är på individuell nivå, men också som organisation. Precis. Så att jag uppmuntrar och uppmanar nog idrottsrörelsen att ta den här frågan på allvar. För jag är helt säker på att man har ganska mycket att vinna på att göra ansträngningar på det, inom det här området. Ja, jättebra. Bra sagt. Det där följande tema lite mer om trakasserier inom idrotten. Och vi har ju nu på sistone kunnat bevittna att det inom idrottsorganisationerna finns problem med det här med trakasserier och jämställdhet och ledarskap. Och också 2020 så Finlands centrum för etik publicerade en utredning som visar att det är lika vanligt det här med trakasserier som också annars ute på i samhället. Och att just ojämställdhet och osakligt beteende hänger ihop. Vad tänker du här är ledarnas roll när det kommer till trakasserier inom idrotten och osakligt beteende? Ledarnas roll är alldeles central. Att vi pratade tidigare om vikten av förebilder och nu är jag ledare. Dels kan man vara och ska vara en förebild, men dels sätter man ju nog en prägel på en hel organisation. Förhoppningsvis på ett positivt sätt, men tyvärr ser vi också andra exempel där man kan liksom en dålig ledare med en dålig förebild så färgar av sig på hela organisationen och gör att det inte fungerar. Och det är klart att när det gäller just trakasserier så det är ju vi har haft, nu medan jag har varit jämställdhetsminister så har vi ordnat två sådana här rundabordsdiskussioner, en med minister Sarkkinen och jag diskuterar med arbetsmarknadsorganisationerna och andra organisationer, funderar kring den här biten, att vad upplever de som problematiskt, vad kan vi göra tillsammans, vad kan de göra, vad kan regeringen, vad kan ministrarna göra, och ganska klart kom det fram där det var egentligen just ingen som sa att det är problem i lagstiftningen. Jo, det finns säkert också vissa behov att precisera lagstiftningen. Men framförallt attityd och ledarskap. Precis. Och det där, det är klart att vi som politiker är ju också ledare och ska föregå med gott exempel och kunna påverka attityder. Men att nu är det inom en organisation så är det ju nog väldigt, väldigt viktigt att man från högsta ledningen visar att det man tar den här frågan på allvar. Det ska finnas kanaler inom organisationen för den som
blir utsatt för trakasserier av olika former. Och det ska, man borde kunna sprida en sån anda och en sån inställning att alla också som bara ser från sidan och upptäcker något sånt ska agera och inte tolerera att sånt här förekommer. Och att det finns med lågtröskel personer man kan vända sig till om man blir utsatt för trakasserier. Och också sen att om det uppstår såna fall, att man tar i det. Att man gör någonting åt det. Så att man i organisationen vet att det får följder. Jag får hjälp om jag blir utsatt. Och den som utsätter någon annan för trakasserier så får... Så det blir konsekvenser också för den personen. Och det här är nog ett arbete som vi kan bli bättre på. Inte bara inom idrottsrörelsen utan också inom samhället överlag. Och som jag sa så hade vi en rundabordsdiskussion med arbetsmarknadsparterna. Vi hade också här med ministrarna Li Andersson och Sarkkinen, Hanna Sarkkinen, en diskussion med räddningsbranschens organisationer, för här var ju också där ganska stort uppmärksammade fall tidigare, eller det var i fjol. Och nu planerar vi, eller vi har planerat nog redan länge att vi också skulle ha med idrottsorganisationerna rundabordsdiskussioner. Jättebra att höra. Det som har hänt nu senast, kom i dagen ska vi säga, så visar ju på att det var rätt tänkt att det finns ett behov av en sån här diskussion också inom idrottsrörelsen. Så att det är ett faktiskt kanske för många förvånansvärt stort samhälleligt problem. Att det finns så här mycket trakasserier i det finländska samhället. Och inte bara i Finland men också överallt egentligen. Och det finns också inom idrotten. Och det är klart att det är ett samhälleligt problem som vi försöker åtgärda för att det för inte hemma i vårt samhälle. Men det är klart att för den enskilda människan som blir utsatt för trakasserier så kan det är ju en mycket, mycket större sak. Och det kan ju vara en livslång tragedi eller åtminstone traumatiska upplevelser som påverkar en människas liv på ett väldigt negativt sätt. Och därför är det ju så viktigt att man tar i de här sakerna och tar dem på allvar för att den som blir utsatt för sånt här, så det är jag har inte egna erfarenheter, men jag har nu också tidigare, men nu som minister får man ju en del e-post av människor som berättar om vad de har varit med om och det är ju alldeles fruktansvärda saker som påverkar, som blir liksom det som dominerar i en människas liv och egentligen täcker allt annat just då. Så att det är faktiskt ett jätteallvarligt problem som man nog ska se på med stort allvar inom idrottsrörelsen. Och din ursprungliga fråga att vad har ledningen för ansvar, så är det största ansvaret alltid. Jättebra sagt. Ja, men det var just som du sa också det här med att hur viktigt det är att ingripa, att det som vi har till exempel mycket när vi utbildar, så brukar vi säga att om man inte ingriper så blir det lätt att det eskalerar och att det blir en vanlig del av kulturen, det är okej. Och när man inte ingriper så blir det ännu värre och det kan bli till knuffar, det kan utvecklas till våldtäkt och allt. Och vad vi också har sett är just det här att till exempel att det var unga som ber hjälp om att hjälpa andra barn i att liksom när det kommer till trakassering, att de blir fast trakasserade av vuxna, av fast tränare. Och sen för att de vill inte att fast deras syskon eller vänner, barn ska bli andra, så tar de och skyddar och ber om hjälp. Att de är väldigt rädda. Och sen som vi också har sett det här att man kanske är rädd att liksom säga och berätta för man är rädd för föreningens, för grenens eller hela överlag idrottens rykte. Att vad händer och sker. Ja, det här är tyvärr bekant och jag är ju så pass gammal att jag har ju upplevt en annan tid och det kan man ju ändå säga att nu har det ju blivit bättre. Att från min ungdom och barndom så måste jag ju säga att nu efteråt tänkt. Så nu fanns det ju trakasserier som egentligen
ingen ingrep i, för att det var liksom, det uppfattades inte ens som ett problem alla gånger. Utan det var bara att så här är det nu bara, och så var det så. Men det är ju klart just det här att man, att nu har man ju kommit längre, men nu finns det fortfarande jättemycket att göra. Och just det som du nu pekar på, att syskon, kamrater, föräldrar, jag vet själv som förälder, så det är klart att man ser ju på det på ett annat sätt när egna barn, om man tänker att de kan bli utsatta för någonting, så då vill man ju försäkra sig om att det finns hjälp att få, att det, naturligtvis utgångsläget att det aldrig skulle förekomma något trakasserier, men också inom en organisation att det finns klara instruktioner för vad man kan göra, att det är, finns en sån här policy, eller vad ska vi kalla det, att det är helt klart att verksamhetskulturen är sån att det här accepteras inte. Det får inga negativa följder om du kommer fram med att du har blivit trakasserad, utan tvärtom så är det bra att någon berättar om också en sån som ser det från sidan. Och det här är inte alltid fallet, utan det finns fortfarande människor som, eller organisationer och tillfällen där man faktiskt funderar att våga jag berätta, vad får det för negativa följder för mig, och kanske man inte heller vill då, som du sa, svärta ner organisationen som man tycker om, idrottsföreningen som man känner att det här är min idrottsförening, att jag vill inte att det ska bli några skandaler eller något sånt här. Och sånt kan ju nog ledningen och den verksamhetskultur man har inom organisationen se till att det inte finns sånt, utan man ska tvärtom uppmana och uppmuntra att ta kontakt. Och det måste finnas kanaler och människor som man kan vända sig till. Att det är nog en jätteviktig sak. Och inte kan jag säga att inte har vi nog inom politiken heller alltid varit så bra att till exempel det parti som jag nu tillhör, så jag tror det kanske är, 5 år sedan som det första gången kom såna här utnämnda personer, till exempel på större möten, partidagar, som man kan vända sig till om det uppstår trakasserier. Det är jättebra det där. Och det är ju liksom första reaktionen också hos mig var ju att det liksom behövs det här. Men nu vet jag att det behövs. Och det är inte något som, det är inte ett tecken på att det finns stora problem att man tar det här. Utan det är ett tecken på att man tar de här frågorna på allvar. Och att man vill att det inte ska uppstå problem. Och därför så är det viktigt att man inom organisationen också, fast man inte ens vet om att man har något problem, att man skapar de här kanalerna. För det kan finnas problem som man inte vet om. Och de kan man ju inte åtgärda. Att därför är det viktigt att det finns liksom en sån här, att det är lätt att höra av sig om man upplever att man blir trakasserad eller att man ser trakasserier ske. Och det där, jag gillar jättemycket det där som du säger, att det behöver finnas de här direktiven och att man talar om det för att man visar att man tar det på allvar. För ibland hör vi just det där att grenar eller föreningar säger att vi har inte det här problemet, att det har aldrig kommit fram något sånt. Men just det här också att till exempel för föräldrar som för sina barn till en förening, en ny gren, att de också får en sån där känsla av trygghet. Att hej, jag vet att mitt barn är i goda händer. Att här tar man på allvar sådana saker. Och vad jag också har stött på är det att till exempel unga har kunnat liksom trakassera andra unga. Och sen i vuxendomen, kanske 10 år senare, börjar man behandla dem och de här offren tar upp det här. Och då börjar den där personen kanske få lida för det där beteende som hen gjorde för 10 år sedan. Att det kan ha följt där väldigt länge. Jo. Och ju tidigare man ingriper så desto bättre för alla parter. Precis. Och för organisationen. Det är så enkelt. Och därför är det ju just viktigt att det finns de här direktiven och att det finns kanaler. Och det finns en sån här anda inom organisationen att det är inte okej och så här vill vi inte ha det, att vi ska vara fri från trakasserier och vi ska behandla varandra med respekt och jämlikt.
Absolut. Vad bra sätt att avrunda det här temat för Tines. Ska vi avslutningsvis ta en sån här lite lättare tema. Vi har frågat våra idrottare vad de skulle vilja fråga dig. Och då fick vi som svar att det där, att hur många skidkilometer har du per år? Så hur mycket har du skidat i år? Har du koll på det? Ja, no, förutom att jag är så här idrottsnörd och så där i största allmänhet så är jag ju också en siffernörd. Just så jag har nog koll på statistiken. Men det varierar ju jättemycket nog beroende på hur vintrarna är och hur jag har tid. Att nu skulle jag vilja skida betydligt mer än vad jag hinner. Men att i år, eller den här säsongen, jag skidar faktiskt 66 kilometer lite drygt i december och sen har jag skidat totalt 858 kilometer. Just det. Så jag är fortfarande den gamla, att jag räknar mera kilometer, jag räknar timmar, det kanske är timmarna som är de viktiga, men det där, ja, 858 just den här säsongen. Okej, okay. Ja. Vad trevligt att höra, låter som en bra siffra. Hur är det med det där, vilken långlopp har du till nästa sikte inom skidning? No, det har ju varit så under det här, och dels kom ju det här corona då, 2020. Och sen är det ju med det här ministeruppdraget också, eller också tidigare riksdagsuppdraget, att det är inte alltid som man sen ändå kan fara på de lopp som man har planerat i år. I år hade jag faktiskt planerat nog och anmält mig till både Marcia Longa i norra Italien, som jag tycker att det är ett helt otroligt fint lopp i en härlig miljö. Och lite det är lite så här, mera en sån här, vad ska jag kalla det, semesterresa och ett sån här, ja, kiva lopp, och det är klart att tävlingsinriktat som man är, så tar man ju ändå sen när man får nummerlappen på bröstet, så är det ju inte något, är ju leken nog långt borta så länge man orkar, så länge man orkar. Men dit kunde jag inte fara, då var det pandemin. Just det, precis. Som ställt till det. Och sedan var jag anmält till Vasaloppet, som också är ett jättefint lopp, och som jag nu kanske rankar på det sättet som prestation högre, men det är lite mera rotten, Marcia Longa. Dels är det längre och dels är det nog tuffare på alla sätt. Och där kom igen, det är första veckoslutet i mars, och 24 februari så anföll Ryssland Ukraina, och vi fick en kris här också i Finland där regeringen sammanträdde, och jag kunde inte heller resa till och fara till Vasaloppet och skida det. Men inte ger jag nu upp. Så nu har vi planerat att nu ska vi försöka skida Marcia Longa och Vasaloppet nästa år. Men vi får se nu. Precis. Jag önskar dig all lycka på de loppen och hoppas de blir av. Ja, det ska jag hoppas jag också. Inga yttre omständigheter påverkar det. Men hej, tusen tack Thomas att du var här idag. Det var jätteroligt att få tala med dig och du hade jättemånga bra poänger. Tack. Hej, tack att du var med och lyssnade på det här samtalet med Thomas Blomqvist, vår minister i Finland inom jämställdhet och nordiskt samarbete.